Hej och välkomna till ett nytt, gammalt avsnitt av Toys in the Childhood. Va fan pratar han om, tänker ni? Är han full? Nej, det är jag faktiskt inte. Det är så här att det här avsnittet filmade jag när jag och Hjälte Björkdal gjorde ett litet besök i Borås hos Robert Hellgren för 1,5 år sedan ungefär. Sen har det tagit jättelång tid för mig att redigera ihop det här på grund av olika saker. Jag vet inte, det har aldrig blivit av bara. Så att nu under julledigheten faktiskt så tänkte jag att nu är det dags att ta tag i att redigera det här. Och jag hade till och med spelat in ett intro och ett outro till den här tidigare. Men eftersom det har tagit så lång tid så har de här försvunnit. Jag vet inte vart de har tagit vägen. Så att jag fick ju ett nytt intro till ett gammalt avsnitt som blir ett nytt avsnitt på kanalen. Rörigt som fan, jag vet. Men det är inte så jävla konstigt som det låter. Det är alltså en video från ett besök jag och Hjälte gjorde i Borås. Hemma hos Robert med lite loppisrunder och sånt. Nog jävla pablat om det här. Nu kör vi! Blandat med, vad var det, den här? Nåldyna från 1800-tal. Mm. Tycker jag matchar. De gör sig fan bra hemma hos dig. Mm. 325 spänn för en Mego Star Trek. Fint skick. Fina kropps... Kan lika gärna splurgea. Fin. Jag måste ta det från min POV nu också. Fin. Det är bara... Jag skulle precis komma till den. Nej, jag skulle... Bort! Ah. Wow! Alltså, jag kommer säkert betala baitpris för den, men det spelar ingen roll. Alltså, den är ju fin. Bättre än nu kan man noll. Eller? Här är ju en normal megafigur. Sen har du ju Hulken i samma storlek. Wow. A few moments later. Här är så här, extra tillbehör. Kan ni köpa för, vad gick den för? 1300 spänn, va? Det är när jag skriver den svarta pennan också. Jag har en sån intern. Ah, ja. Så det är första, för den har också bromsklammerna. Tänker man inte på, men jag gör det. Niels på ryska. Niels. Da. Det är en av min favoritlåda, om man säger så. Mm. Jag gillar ju... Såg du när jag lagt bilden på min favoritlåda? Ja. Nummer ett. Fler. Ja, det såg jag. Det här är också en god låda jag gillar. Oh, trevlig. Oh, är det här till en figur? Mm. En maskfigur fick jag nyss. Ja. Conan the Adventurer. Playmobil. Mm. Playmobil, Grow in the Dark.
Guttelåda. Vadå, är det här det som identifierar? Nej, det är det bara. Det här, allt detta är tvättat och identifierat. Bara tvättat så? Ja, bara tvättat. Nej. Jo. Så man hittar en grej som inte törtes på det. Då skulle jag rekommendera att du häller ute på mattan där ute. För det här är inte. Det här är inte. Hi, for me? Yes, sir. Men här tar jag. Den tar du? Den tar jag. All right. Ja, men då kör jag väl på här och så tar jag den. Varför för syr? Han har ingen. Han har hästsvans. Ooh. Lill ponytail. Ja. Nej, fan, det gick bra. Just såna här leksaker som är bra så att vi kan titta att han blir ut av som Dino Riders. Knarra. Jag vänder in på trading cards. Robo. Tracy. Nu är vi ändå inne på lite trading cards. It's for me. Yes. It's for me. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Mer? Har inte en låda? Ja, men det där är något annat. Det är ju något helt annat. Komplett uppsättning. Ja. Det är inte stickers. Det är ju något sånt här typ hockeykortstuk. Oh, vad doftar man? Upper Decker. Upper Deck? Upper Deck är ju första uppsättningen av hockeybilden. Så. Jävlar. Fina de var. Vänta. Shit, man ser mitt ansikte också. Prosit. Jag har inte corona, jag lovar. Just and confused. Hur många fingrar är i bakgrunden? Cooper confronts Daisy. Cooper, vad heter han? Dennis Cooper Rape. Dennis Cooper. It's me, Mario. It's for me, Mario. Ska jag ta på sig en massa ostkrokar? För den skit. Vi tar det sen, vet du. Här har vi Micke. Ser vi vad det kan vara? Jag ser bara någonting jävligt ljust just nu. Ja, du får nog ställa för den sidan kanske. Jag får ställa mig och skriva. Det är en fin killer bee där. Mickes killer bee. Där har du Micke. Ja, det är fint. Bra köp, Trorna bra köp. Ja, hemma och sprätta upp den bara. Jag är ju hemma så jag sprättar upp den då. Välkommen till världen av Commander Heath. Heath. Commander Heath. Är känd för sitt granatbälte med typiska gasolbrännare. Han är kompaniets pajas. Till sin undsättning många gånger så har han sin kära kompanjon Commander utrustad med bombbälte och skelettsvans för sakens skull. Han framförallt så har han, det här är ju Commander Hihi som har bältet på sig, men hade man haft originalversionen som kan greppa tag om sidsvansen här så hade det varit perfekt, men de är fortfarande kompatibla med varandra, balanserar mycket väl och mår bra av en väl upplyst yta. Figurerna sätts separat. Commander He! Figurerna sätts inte ihop. Det är bara separat. Majskorvar och saliv. Nej, vad fan. Extremt fin. Superfin manik. Och att man sätter en turtles i elektriska stolen. Vad är det? He-Man? Ja. Det här är ju... Bus door.
Det är inte så roligt. Stopp, ta bort.